Hej, Emil Koldin här, ordförande i Norrköping Handel. Idag sitter vi återigen i vår fina värmekyrka mitt i centrala Norrköping och kör vår programserie Norrköping Handel möter. Och idag möter vi Pontus Lindblom som är näringslivsdirektör på näringslivsavdelningen här i Norrköping men även vd för Norrköping Science Park. Välkommen Pontus. Tack så jättemycket. Är allt bra med dig? Det är jättebra. Nu är måndag morgon, en hel vecka framför sig. Så att, det är toppen. Stockholmskillen egentligen och Västervägskillen som hamnade mitt emellan, säger du själv, i Norrköping. Hur kom sig allt det här? Ja, det är helt sant till att börja med. Men en lång historia, att göra den kort, så handlade det väl egentligen om just det sista du nämnde, Västervik, Västerviks skärgård. Det var väl egentligen anledningen till att jag ville komma närmare den delen. Delvis är jag uppvuxen och ute på Nöje skärgården under unga år, men gått grundskola och gymnasium i Stockholm. Och sen när jag var runt 20 flyttade jag hit och fortsatte plugga här. Men syftet var naturligtvis att komma närmare skärgården och idag så bor vi nästan där halvtid. Så att, det är väl anledningarna. Sen kan jag avslöja då att även om det var en dålig karriär så en av de viktigaste anledningarna var att jag jobbade på segelmakeri som ung här i Norrköping och jag kappseglade väldigt mycket. Så att, jag fastnade här. Nya vänner, nya kärlekar och så vidare. Så att, sen dess har jag inte lämnat stan även om jag har hållit på och jobbat och rest över hela världen i resten av mitt liv. Så att, det ångrar jag inte. Härligt, och det är vi glada för. Du har ju en gedigen bakgrund inom näringslivet. Kan du beskriva den lite? Ja, det har jag väl. Jag har ju varit i det privata näringslivet i hela mitt liv fram tills för cirka 8 år sedan när jag kom och fick en fråga från Norrköpings kommun. Då visserligen som med mitt egna bolag så jobbade jag ju som konsult för Norrköpings kommun i drygt 2 år. Och det handlade ju om att framförallt att jobba med näringslivskontoret som det hette på den tiden och försöka utveckla den här etableringen, alltså etablera nya verksamheter till Norrköping, ta hit bolag och ha en mycket mer proaktiv aktivitet i frågan om att attrahera näringsliv till Norrköping. Men min bakgrund, absolut, visst har jag en bred bakgrund inom näringslivet. Det är ju skogs- och pappersindustrin i första hand som jag har jobbat med och jobbat i de flesta, höll jag på att säga, stora skogsbolagen. Det sista jag jobbade med var jag vd för det som hette Munkhus Murphy i 8 år som sedermera varit norska Pettersson. Men jag har också haft förmånen att få med och dra en stor startup inom logistik där vi millennieskiftet då startade ett IT-e-handelsplattform för CRM-lösningar och supply chain management inom skogsindustrin och livsmedelsindustrin. Men det var ju då det glada 2000-talet, höll jag på att säga, så att precis som de flesta andra då, så ja, vi gick inte konkurs utan vi lade ner, men vi hade väl 35 anställda runt om i Europa. Så det var en resa och något viktigt att ta med sig i skolväskan, ska jag säga. Men att börja i den här offentliga världen och ha en bakgrund och en erfarenhet från näringslivet, det är jätteviktigt, jätteroligt. Att jag sitter här idag, det var väl egentligen en slump och en tillfällighet. Jag fick ett uppdrag att jobba som konsult mot kommunen och från den dagen har jag trivts som fisken i vattnet. Oerhört positivt att jobba i en offentlig verksamhet med de erfarenheter från den privata världen. Det man möts av när man kliver in i en offentlig värld är otroligt mycket kompetenta människor som är då skolade inom, utan att det låter negativt på något sätt, byråkratin och kan väldigt mycket om den här världen. Och komplettera det då med den privata marknaden och den privata näringen in i den offentliga världen är jätteskojigt. Jag tänkte på det när man kliver in i den rollen som du kliver in i på näringslivskontoret på den tiden. Är det, alltså, blir det en stor skillnad från att ha jobbat i det privata och sen in i, som vi kallar det, lite byråkrati och ja, kanske snåriga vägar fram till beslut? Ja. Folk tror ju det, men det beror lite på. Det är ju väldigt olikt. Jag har jobbat i ganska stora bolag, stora koncerner och det är väldigt likt, ska jag säga. Det är inte speciellt stor skillnad.
Mindre bolag, det är klart korta beslutsvägar och så vidare. Men det finns det också i en offentlig verksamhet som en kommun. Mm. Men det är klart att det är ju en politiskt styrd organisation. Och sen så har vi en tjänstemannaorganisation där jag sitter. Där vi liksom ska synka uppdragen och de ska så att säga som i en vanlig bolagsstyrelse processa till beslut innan det ska verkställas. Så att ja, men det är klart att det finns någon form av tröghet och det finns en demokratisk process i en kommun och i en offentlig verksamhet som måste ha sin gång. Och det är klart, ibland kan den vara lång. Så är det ju. Mm. Det är ju, och det är någonting vi jobbar med för att försöka effektivisera de här processerna hela tiden. Och när man kliver in i en sån roll med som du gör, det blir mer en offentlig roll egentligen än vad man har haft förut. Alltså förväntningar på sig själv, har man det? Vad är det första man gör när man kliver in i en sån här roll? Är det att sparka fyra stycken för jag vill sätta min organisation? Eller hur hittar man de smidiga vägarna och hur sätter man sin roll på platsen? Ja, nej, men det är en intressant fråga, men den skiljer sig, tycker inte jag, överhuvudtaget mot den privata världen. Jag är en liksom affärsorienterad person, har alltid varit det, byggt organisationer, byggt marknader, jobbat med affärsutveckling. Och det är precis samma sak här. Det handlar om att lyssna. Vad har du för folk runt omkring dig? I mitt fall då både i näringslivet och i den offentliga världen på kommunen, mina kollegor i Norrköpings kommun. Och hur sätter vi ihop folk för att nå bästa möjliga då, framgång? Så jag skulle vilja säga att det är ingen skillnad att jobba på så sätt i ett privat bolag mot att jobba då i en offentlig verksamhet med att starta upp någonting. Mm. Naturligtvis vill man sätta sin struktur och sin prägel på saker och ting. Och min mission från början, för den som kommer ihåg då, när jag klev in som näringslivsdirektör, det var väl egentligen tre starka saker. Och det handlade ju om integration i näringslivet. Det här handlar om kvinnligt företagande. Kvinnors styrelseplats och kvinnor i bolagen, i nya bolag och i befintliga bolag. Och ung företagsamhet, alltså ungas framgång. Hur ska vi jobba med vår framtid så att vi har ett Norrköping när vi kan sitta och njuta av att våra unga människor, våra barn och deras barn driver bolag? Hur har det gått, vill jag på säga? Har du märkt att det har blivit förbättringar inom det här med både integrationen och kvinnliga företagare? Och jo, men det har det. Och ensam är inte stark här, utan det är många krafter och många initiativ i den här världen som verkligen jobbar med de här frågorna. Och hela strukturen i näringslivet och samhället är åt det hållet, absolut. Sen har vi mycket kvar att göra, definitivt. På det här har ju sen kommit kompetensförsörjningen i städer som Norrköping och Linköping som är oerhört viktigt. Mm. Och det är en av de högsta prioriteringsområdena för oss också, naturligtvis. Mm. Sen ska det här gå hand i handsken med näringslivsklimat som är naturligtvis en stor fråga, och inte minst i vår kommun. Service, bemötande, alltså det du var inne på, snabba beslutsprocesser, aktiviteter till mötesgående och så vidare. Det här hänger ihop, allt hänger ihop i en cirkel och när man börjar närma sig en stad som Norrköping och ser vilket otroligt entreprenörsengagemang det finns här och vilken härlig historik bland alla företagare som finns, då ser man att alla de här frågorna är så oerhört viktiga. Och det handlar bara om samverkan. Det kan ibland låta som en floskel, men det är definitivt det handlar om. För att, som jag sa tidigare, det här är ju då en politiskt styrd organisation, är ju en kommun. Och då måste man så att säga ha många människor som kommer med kloka idéer, genomtänkta idéer. Och sen ska det upp till en politik och beslutas och sen ska det ut och verkställas. Mm. Och när det verkställs, då gör vi det tillsammans med näringslivet i mitt fall då, för att komma fram i de här frågorna. Jag tänker på det du säger, kompetensutvecklingen är viktig och det är den ju. Alltså, universitetet etablerade ju Campus Norrköping här för ett antal år sedan som verkligen blev ett lyft för hela Norrköping. Men det blev ju aldrig så stort som vi hade tänkt oss, tror jag, vid Norrköpingsbor. Hur gör vi för att de ska etablera mer utbildningar och mer forskning i vår stad? Vi vill ju det. Det är så nära Linköping. Det borde ju inte vara så svårt. Nej, och det är faktiskt så att den här frågan pågår hela tiden. Om vi tittar på de senaste 10 årens framgång i Norrköping, så är det en stor faktor Campus Norrköping och Linköpings universitet. Det är ingen tvekan om det.
Det är enormt mycket kraft i frågan att nå de här målen, 10 000 studenter så småningom. Saken är den att det här råder varken kommunerna eller universitetet över. Det här är ju en riksdag- och regeringsfråga där man fördelar de här olika programmen. Och vi kommer inte ge oss den frågan. Vi har möjligheterna, vi bygger våran stad, vi bygger vårt näringsliv efter en fördubblad volym studenter så småningom. När det inträffar, det kan nog ingen svara på, men så länge vi fortsätter att kämpa så kommer vi hamna där så småningom. Jag är en positiv person. Vi håller tummarna. Absolut, för det är jättevärdefullt. Det är viktigt. Ja. Vi har ju klivit in i en tid som inte är riktigt som den brukar vara. Exakt. Många säger ju 11 mars, då bara smalde och då blev det dött överallt. Hur har det påverkat ditt arbete, den här covid-19-epidemin och coronakrisen som vi kallar det för? Den har påverkat oss oerhört mycket. Från, som du säger, 11 mars, det var någon som tryckte på någon knapp någonstans, så har det ju skett saker i olika faser väldigt snabbt. Personligen så är jag ju oerhört bedrövad och ledsen för alla fantastiska entreprenörer som sitter där ute, som har blivit drabbade först ut i de första liksom faserna. Det är fruktansvärt. Hela vårt kontor, alla medarbetare, fantastiska medarbetare både på Science Parken och näringslivsavdelningen och resten av kommunen också, har lagt allt annat åt sidan för att fokusera på hur kan vi hjälpa till och stötta. Så att det är klart att vi är väldigt påverkade av det här, men också taggade. Det här ska vi igenom. Vi är vana att lösa kriser i den här stan, som alla vet historiskt sett. Vi kommer lösa det här också, men det är klart att man måste vara ärlig och inse att det blir på ett antal företagsbekostnad och ett antal människor i det offentliga också naturligtvis. Mm. Det blir en omställning och vi måste vara beredda på det. Så att i den våg vi är nu så handlar det väldigt mycket också om att lyfta blicken framåt. Vad händer framåt? Hur börjar vi bygga upp näringarna igen? Och eventuellt de verksamheter som går i konkurs, hur kan vi hjälpa dem att starta om? Vart tar människorna vägen? De som blir arbetslösa, som är anställda i våra bolag och i våra verksamheter, de ska ges möjlighet att kompetensutveckla sig. Det är liksom yrkeshögskoleutbildningar, det är kurser. Det är övrigt fortsätta då att bereda plattformar för näringslivet för att stötta dem att starta om den här restaurangen eller den här butiken, fast det blir på ett nytt sätt. Och jag tror att digitaliseringen kommer att spela en oerhörd roll i andra branscher här framöver. Både du och jag som har fyllt 27 plus har ju lärt oss att både skypa och zooma och köra alla de digitala mötena och så vidare. Mm. Sen får inte det gå in i absurdum, va? För att det får inte bli för mycket av det heller, utan man måste ju möta människan för att kunna göra affären. Men den kombinationen är intressant. Det känns ju på något sätt, första veckan eller första månaden här efter den 11, då blev det någon chock för alla människor. Man höll sig hemma, restauranger och butiker hade om inte noll i kassan så var det inte mycket pengar som kom in. Kan du se att det har svängt någonting under den här två och en halv månadsperioden, att man börjar våga ge sig ut igen, det börjar hända lite grejer? Ja, men det tycker jag. Vi sa här för drygt 14 dagar sedan på kontoret att från det att många bolag och människor hade fullständig panik och nästan skrek rakt ut och framförallt till oss och bad om hjälp. Stor respekt för att man skriker och ber om hjälp, för man försöker ju ta varenda möjliga halmstrå. Så har den delen lugnat ner sig lite grann och man har kommit in i någon sorts coronalunk skulle jag vilja påstå. Man är lika hårt drabbad fortfarande och kanske värre, men samma paniktillstånd råder inte, utan man har satt sig ner med sin personal, man har börjat bli kreativ och fundera. Det finns ingen, inte ens Donald Trump kan trycka på knappen den här gången och stänga av den här aktiviteten som heter corona, utan det här måste vi lösa själva. Och man har lärt sig mycket via Smittskyddsinstitutet och de rekommendationer. Hur ska man bete sig? Hur ska man göra? Och det är väl det man kan se här ute. Att folk börjar röra på sig mer. Man börjar bli aktiv med sina affärer igen. Och man gör det tillsammans med andra verksamheter och med kommunen. Och det gör man i ett coronalunk, fast på ett nytt sätt. Det är lika illa, kanske värre än vad det var den 11 februari. Mars. Ja, många månader. Ja, det är det. Men på ett annat sätt. Och, nej, men jag tror att
Det kan vara, om vi ska säga något positivt, det kan vara lite nyttigt också, det kan det vara. Utan många lär sig saker i det här läget och jag tror att många hittar nya vägar. Samtidigt som det är otroligt många som blir hårt drabbade. Mm. Och där måste vi tillsammans hitta lösningar. Både regeringen och kommunerna runt om och så även Norrköpings kommun har ju kommit med åtgärder för att stötta näringslivet. Det har ju nästan haglat ut pengar från staten i det här, ja. Vilket har varit ett tvång egentligen för att det ska kunna fungera. Alltså de åtgärder som kommunen har tagit, hur ser du på dem? Vad är det? Är det bara att man kan skjuta på avgifter eller det är fler åtgärder som ni har gjort? Ja, jag tror så här att om man ser det här i sin helhet så är det så att Sveriges 15-20 största kommuner i Sverige, alla har gjort i princip samma saker. Och det är ju kopplat till, och man varenda idé som jag har sagt, och det har ju du också sett Emil eller hört, att alla alltså förslag som kommer in tittar vi på och ser vad kan en kommun göra i det här läget. Och det är på riktigt, det gör man. Våran politik måste jag berömma i Norrköping som har lagt allt vad kontroverser heter åt sidan och fokuserat på företagen och medborgarna för att titta på idéer. Kommunerna är ju begränsade lagmässigt att göra allt som skulle kunna önskas. Man kan inte göra allt, men det man gör, det gör man med full kraft. Och det handlar ju väldigt mycket om att i första hand prioritera det som är lagstadgat, vård, skola, omsorg, vårdsidan. Man tänker kanske inte fullt ut på det i näringslivet, men vård- och omsorgssidan är ju oerhört belastad i dagsläget och de driver ju ett fullständigt fantastiskt arbete, både regionen och kommunerna. Och då är det inte bara våran kommun, det gör andra kommuner också. Sen hur man stöttar näringslivet med att skjuta upp avgifter, med att bidra med de pengar som man lagligt sett kan bidra med, så gör man det med full kraft. Sen är det lite olika varianter. Jag vet att i Norrköping har man ju diskuterat det här med gymnasieluncher eller någonting annat. Det var väldigt stort från början. Nu har man valt då istället att gå ut med ett presentkort och det är i runda slängar 7 miljoner som kommer ett bredare näringsliv till godo. Det är inte bara restaurang utan det är handel också som är minst lika drabbat och så vidare och tjänsteföretag. Mm. Sen tror jag det handlar väldigt mycket om att det här lär sig kommunerna också. I det här läget så tvingas vi då att spida på processer, snabba beslut om tillstånd, till exempel att ha sin uteservering och så vidare. Och det vill vi ju ha i fortsättningen också, såklart. Mm. Så att jag vet att offentligheten lär sig mycket av det här också. Men att skapa förutsättningar för att göra det lättare och där man lagligt sett då kan bistå med pengar, om kommunen har pengar i kassorna, då ska man skjuta till det. Och det gör kommunerna fullt ut. Sen är inte alla nöjda. Det är klart att man inte är. Eftersom man behöver mer hjälp än så. Men varje tioöring som kan liksom komma in så blir det så småningom 1000-lapp. En tioöring från staten och regeringen, en tioöring från länsstyrelsen, en tioöring från kommunerna och så vidare. Och så vidare. Så småningom så blir det i alla fall någonting som hjälper till att bädda för att kunna ha en dräglig tillvaro även i fortsättningen. Den bransch jag representerar här, Norrköping Handel och handeln i Norrköping och restaurang egentligen, den branschen också, var ju de två första branscher som fick den första smällen kan man väl säga, där man har sett tapp då på upp mot kanske 50-70% av sin omsättning. Mm. Och det du nämnde nu med ett presentkort till kommunens alla anställda är ju ett ypperlig åtgärd för att egentligen få in likvida medel på ett ganska snabbt sätt in i de här rörelserna. Är den i fas? Alltså, när kommer den att sjösättas, vill jag på säga? Ja, nej, men det, jag tror många undrar. Ja, det är klart. Det ska man undra. Det är i fas. Nu har inte jag exakt datum. Man fattade beslutet, det slutgiltiga beslutet då i kommunstyrelsen förra veckan. Och leverantören är i princip helt färdig och inom den närmaste veckan, en och en halv veckan max, så kommer man gå ut och bjuda in de leverantörer som önskar vara med på det här presentkortet. Och sen så ska det här vara under en tidsatt period och det är sagt till och med sista, från den dagen det här är färdigt inom en vecka, en och en halv, någonting sånt, till och med sista augusti, så att det blir liksom tidsatt, så att det utnyttjas nu och inte sen. Det är ju bra. Ja, ja. Men vi kommer kommunicera via vår kommunikationsavdelning ganska inom bara några dagar då, när, var, hur och så vidare. Så att det är i dagarna
innan, men jag har faktiskt inget exakt datum, men det är inte många dagar bort. Man läser ju i tidningen så här att nu har kommunen gått upp i krisläge och man har krisgrupper. Alltså, hur fungerar det här egentligen för oss som inte vet? Finns det en krisgrupp som sitter och jobbar och tar beslut? Och hur funkar det? Det finns flera krisgrupper, men sen så är det en krisstabsledning. Och i stabsledningen då sitter högsta politik och högsta tjänstemän utplockade från både det styrande och oppositionen av politiken. Och sen tjänstemannadirektörer sitter där. Och då är det de frågor som är viktiga som handlar väldigt mycket om ekonomi, väldigt mycket vård och omsorg, skola, våra barn är ju det viktiga fortsatt, även i sådana här kriser, och företagen i näringslivet. Det är uppe varje möte. Så man träffas två gånger i veckan och på fredagar då så är det stabsrapportering. Och det är också ett tajt samarbete med andra myndigheter då som MSB, regionen, polisen etc. Så vi får alla siffror och vi har en krisstabsorganisation som hela tiden ligger i kontakt med alla myndigheter och alla aktörer runt om för att få all information. Antalet smittade, antalet döda, antalet vårdplatser i vår region, antal i Stockholm och så vidare för att vi snabbt ska kunna reagera. Och i ett extraordinärt läge så kan det vara så då att krisstabsledningen också kan bli bemyndigade att tillfälligt och entlediga övriga funktioner i kommunen så att det bara är de som styr en kommun i händelse av krig och andra saker. Nu har det inte gått så långt i någon stad i Sverige vad vi vet, men det finns en förberedande organisation som hela tiden sitter. Och i princip då är online dygnet runt och det är en ganska stor organisation som jobbar med det här dagligen och de är rätt slutkörda de också. Östergötland blev ju ganska snabbt ett område där smittan gick lite snabbare än andra regioner i Sverige. Ja. Kan man se skillnad på hur näringsliv eller hur det har funkat i vår stad till exempel om man jämför med en annan stad där det inte har där smittan inte har spridit sig så fort? Ja, men det kan man faktiskt se för att jag har ju också ständig kontakt med kollegor runt om i landet i både mindre och lika stora kommuner. I Östergötland här så träffas vi digitala möten en till två gånger i veckan då med näringslivsdirektörerna och folk från länsstyrelsen och alltså det är från Svenskt Näringsliv och Företagarna och så vidare och Handelskammaren för att summera och se läget. Och det skiljer sig faktiskt lite grann åt till och med våra kommuner emellan i Östergötland. Men i övriga landet som till exempel Region Dalarna som ligger en bit efter, där har vi ganska mycket kontakter uppåt. Där har man vidtagit de här åtgärderna då för att hålla avstånd etc. Men det är inte speciellt många sjuka var det inte i början. Så att näringslivet rullade på precis som vanligt och människorna i företagen var inte lika krismedvetna som vi var. Folk fortsatte att handla och gå ut och så vidare. Så att man läste någonting och man agerade på ett sätt men det hände ingenting. Så att det här sker ju alltså i olika faser och efter Stockholm så är ju Östergötland först ut. Så att det positiva är det här att vi börjar ju kanske se någon form av utplaning just nu. Även om det kommer ta lång tid med all säkerhet så är det fortfarande många regioner och många kommuner som är på väg upp i det här och folk blir sjukare och de börjar få samma stora allvar som vi hade för 3,5, 4, 5 veckor sedan. Börjar komma till andra städer just nu. Trots all den här problematik som är runt det här, kan du se att det ändå föds något positivt ur den här krisen? Ja, men man måste tänka så och så tänker vi varje dag här uppe. Som jag inledde med lite grann är att vi lär oss nya saker. Vi kanske lär oss att hantera våra företag lite annorlunda. Det har varit en fantastisk högkonjunktur i många branscher. Och man lär sig nog att ta väl vara på sina vinster, att utveckla verksamheten mer efter corona. Och man tvingas in i att ta nästa steg att utveckla sin verksamhet och tänka framåt mycket mer och mycket mer logiskt och strategiskt. Och samma sak gäller våra kommuner. Här i Norrköping är vi ju mitt inne i, vet ju du och jag, en BID-process. Ja. Business Improvement District, där vi jobbar för att stadskärnan egentligen ska bli hel och ren och snygg och trygg. Ja. Ursäkta. Men där har vi även ett enda mål där är ju också att vi ska samverka och jobba mer tillsammans. Och kan du se att det kanske har påskyndats lite grann, just samverkan och göra saker tillsammans redan nu innan vi har kommit så långt i bidprocessen?
Ja, men jag är helt övertygad om att det är modellen. Det handlar om det. Och det är ju syftet, det är vi inne i Norrköping nu med den här BID-processen som vi ska försöka döpa om till stadskärnutveckling. För BID är ju ett begrepp. Ingen som vet vad det är. Stadskärnutveckling. Dels så har vi ju många pågående samarbeten, men det är samma sak där. Det är mycket som kan bli väldigt mycket bättre. Och i det här fallet, det handlar ju inte om att varken näringslivet eller kommunen ska sätta in pengar, utan de pengar som finns ska vi använda klokt och vi ska tillsammans bestämma hur vi ska använda dem eller föreslå för att bli så effektiva som möjligt. Så jag tror med all säkerhet att det är ett gott exempel på en modell för hur man samverkar, och den kan användas i många, många fler sammanhang. Mm. Så att det tror jag definitivt att det kan spida på processen att använda den formen. I det här fallet så har vi ju 120-130 frivilliga företagare tillsammans med offentliga aktörer som driver det här, som sitter i sina fokusgrupper och jobbar med olika områden. Det kan man översätta på mycket annat och göra ett väldigt, väldigt klokt grepp. Så att det tror jag. En BID-process behöver ju inte vara i en stadskärna, har jag ju förstått. Absolut. Utan det är ett område man utser som man vill utveckla. Ja. Kan du se framför det kanske att efter den här krisen att nu Ingelstadområdet kanske vill tillsammans med kommunen starta en BID-process där ute, för varför gör man det åt innerstaden? Ja, fullt logiskt, och det är väl egentligen det som är meningen också. Det är inte bara kopplat till innerstaden, att absolut ska vi kunna göra på det sättet. Och man kan likna den här modellen med hur vi jobbar med just etableringsprojekt och etableringsprocesser normalt sett. Då kanske lite färre, då jobbar man med en eller två aktörer eller projekttagare för att etablera sig någonstans i Norrköping och bygga upp någonting stort eller litet. Det kan vara vad som helst. Så att jag tror definitivt på den modellen. Det handlar om det. Klokt. Åka gärna tillsammans, det blir väldigt bra. Sen måste det styras. Du nämnde förut om att man jobbar proaktivt med att få hit logistikföretag eller andra stora företag. Alltså, hur rent praktiskt gör? Sitter man och ringer upp, eller hur gör man? Ja, för den som kan försäljning så är det ju faktiskt vanlig försäljning. Mm. Men det handlar ju om naturligtvis ett tungt nätverkande inom investerarbranschen och i fastighetsbranschen och projekttagarbranschen. Det handlar om marknadsföring. Det handlar om kommunikation. Hur marknadsför man Östergötland och Norrköping? Vad är våra styrkor? Vad är våra svagheter? Det handlar om verksamhetsmark. Vad vill Norrköping i framtiden? Och hur bemöter vi de här förfrågningarna? Så att det är en kombination av proaktivt åka ut och hämta kunden, bjuda hit dem, visa upp våran stad, visa upp våra detaljplaner och hur ser det ut framåt. Och sen presentera vilka förutsättningar erbjuder Norrköpings kommun för att du ska kunna etablera det här med ditt bolag. Mm. Boende, skola, var ska företaget ligga? Ska du inte bygga själv? Vem ska du hyra av? Ser vi till att du kommer i kontakt med rätt fastighetsägare? Hur ser framtiden ut? Hur ser skärgård ut? Hur ser fritid ut? Hur sitter det här ihop? Är det trivsamt att verka, bo och leva i den här staden? Mm. Det hänger lika mycket ihop med affären, för att sätta den liksom i konsensus på plats för att företaget ska hit, så är det ju människorna som ska jobba i företaget som ska trivas och bo här och tycka att det här är attraktivt. Så att i olika former, internationellt, nationellt och även geografiskt lokalt, så jobbar vi i en kombination med att proaktivt bjuda hit företag och erbjuda dem det som Norrköping har. Och det vi skryter mest med, det är ju företagen. Det är ju det som är den viktigaste produkten i portföljen. Mm. Vad finns det för näringar runt omkring? Vad finns det för människor? Hur samverkar människorna? Och vad är bra i den här stan? En bransch till egentligen, förutom handel och restaurang, som fick en smäll ganska fort, det är ju besöksnäringen och nöjesbranschen. Där i princip det är totalstopp, och nu blir det ingen augustifest, alltså det blir ingenting i sommar i princip. Nej. Vad gör vi åt det här, eller på att säga? Ja, det är ju en förbaskat svår fråga, och då gäller det som vi var inne på, du och jag alldeles nyss, att vara kreativ. Vi kommer jobba hårt med marknadsföring av att hemestra runt omkring i Östergötland, runt omkring i Norrköpings kommun. Passa på att göra det där som du kanske bara pratat om, att ta en sväng ut till Kolmårdens djurpark som är öppen. Om du nu inte får resa ut ur din region i den omfattning som du brukar, så var hemma. Alltså, tycker om skärgård och natur, åk ut till Arkösund. Använd skärgårdslinjen som finns, och även med skötttrafiken kan man ju också ta sig runt där.
nyttja de här picknickkorgarna som finns. Du förbokar en liten picknick på någon restaurang och så får du en picknickkorg, ger dig ut i naturen, var ute, träffa människor, titta på staden, gå runt i våra fantastiska stad, poppa in i våra butiker och våra restauranger och gör någonting här. Mm. Det är uppmaningen. Sen är ju kreativiteten stor apropå digitalisering hos allt från symfoniorkestra till andra musikaktörer och band och så vidare som lägger ut sina konserter digitalt. Mm. Så att det kanske kommer den typen av aktiviteter. Så man får tänka om lite grann. Det blir inte ut och flyga och fara och det kanske inte kommer så mycket besökare från utlandet eller från andra delar av Sverige. Utan vi får semestra tillsammans helt enkelt och njuta. Och se till att spendera det vi har hos våra kloka företagare som har goda idéer. En avslutande fråga. Vad ska du göra nu direkt efter det här mötet, eller samtalet? Nu ska jag springa ner till rådhuset för vi har ledningsgrupp i kommunledningen. Ja. Och bland annat rapportera av corona och lite andra saker. Inte minst då ska vi gå igenom alla sommarjobbare som är anställda i Norrköpings kommun. Hur vi ska fördela dem hos alla kollegor runt om i organisationen. Alla unga människor, de ska få sina jobb. Så det ska jag göra. Sen är det full fart hela veckan så lyfter vi blicken och hoppas på att det här kommer gå förbaskat bra. Då tackar vi Pontus Lindblom för att han tog sig tiden att komma hit och träffa oss från Norrköping Handelmöter. Vi gör en sån här tack idag. Tack för att jag fick komma. Tack själv. Tackar. Tack.